Två. Kör. Invändigt nummer ett, Top Deluxe. Galopp för springspårshästarna 6, Gigi Foll och 7 för Slam Boko. Ett Top Deluxe till ledningen för nummer 2, Tihi. Galopp där i tredje spår för nummer 4, Always So Easy. Längre ner ut i andra spår, nummer 8, Razzlos. Backas ner i kön, gör 10 bara min här när nummer 1, Top Deluxe, går ut på den bortre långsidan i täten. Gör det före nummer 2, Tihi. De kommer här till 500 meters passering på kilometer. Tiden är 19,9. Ett Top Deluxe, 2 Tihi. Fram i andra spår nummer 8, Razzlos. Där invändigt nummer 5, Invisible Tuma. På gång då snabbt i tredje spår nummer 12, Lonely Star. Ser det ut när det återstår knappt 1400 meter till mål och nummer 12, Lonely Star, landar som första häst i andra spår utvändigt den ledande nummer 1, Top Deluxe. Paret bakom finns invändigt 2, Tihi. Har på utsidan 8, Razzlos. Upp mot passering 1000 meter, tredje utvändigt, där är nummer 3, Hell Broke Loose. Och vi har varvet på 1,18,6. Trea invändigt, nummer 5, Invisible Tuma. Följt på inre spåret av 9, Truly Gifted. Där utvändigt 10, bara min. Sen har vi nummer 7, First Love Book. Och 4, Always So Easy. Stor lucka till 6, Gigi Foll. Täten har 800 meter kvar till mål här i kvällens andra lopp. Det är nummer 1, Top Deluxe, som leder med nummer 12, Lonely Star på utsidan. Som pressar nu utvändigt ledaren här med dryga 600 meter till mål. Tätduon följs av 2, Tihi och 8, Razzlos. Dryga halvvarvet till mål. Tredje utvändigt där är nummer 3, Hell Broke Loose. Men det är nummer 1, Top Deluxe, som leder. 12, Lonely Star pressar vidare på utsidan. Där bakom uppenbarar sig nu lucka för nummer 2, Tihi. Fram invändigt även nummer 5, Invisible Tuma. Kommer här i utgången av den sista svängen. Det är nummer 1, Top Deluxe. Under fortsatt press av nummer 12, Lonely Star. Som har ett övertag här vid upploppets början. Nummer 12, Lonely Star. Går ifrån nummer 1, Top Deluxe. Fram där utvändigt nummer 2, Tihi. Det luktar dubbelt Untersteiner här. Och det är Johan bakom nummer 12, Lonely Star. Johan Untersteiner har precis vunnit det här loppet i Svensk Travsports unghästserie med Lonely Star som han tränar själv. Grattis! Tack så mycket! Kanske inte helt överraskad efter loppet de gick sist. Nej, det är, jag har hela tiden tyckt att det är rätt så stark och rejäl häst, men inte få till den sista lilla extra. Men det kändes ju senast efter loppen att det finns det i alla fall. Och bara försökte köra felfritt idag så tänkte jag att jag normalt sett har bästa hästen. För du var offensiv, du visste vad du hade åka med, såg det ut som. Ja, hon sagt att hon känns ganska stark och rejäl och ganska OM sådär. Så att därför tyckte jag var ganska givet att ta ett tidigt initiativ om det fanns tillfälle. Så att det känns väldigt bra sen. Det kändes bra hela vägen. Ja, hon är lite lat och flegmatisk i loppet. Så att, men jag hade både huvan och norsken kvar på henne. Så att, det kändes riktigt bra. Förstår det. Vilka sticker ut av dina och Peters V86 hästa tycker du? Mina egna, de jag kör då, V86. Jag gör remote control i sista, tror jag inte är så tokigt i ordning och lite sträckad. Jag har visserligen spotta då, 1600, vilket är ett minus såklart. Va? Men det kan vara en rolig kantboll i alla fall. Det är där som, ja, Jolo Sones då, vad säger de honom? Han har ju kanonläge, ja, som Peter har där. Han har vilket såklart, och det är klart att på läget så ska han kanske vara första hästen. Men med tanke på hur mycket de är sträckade sinsemellan så tycker jag inte det skiljer något speciellt på hästarna, utan det är väl bara lägena i så fall. En liten luring bjöd du på där. Yes. Grattis där. Tackar. Johan Untersteiner och Lonely Star var svaret i kvällens andra race.